Ja, lite hafsigt spel här faktiskt. 2 mot 1 för El Tiri mot 1. Åh, det är mål! Här är tidigt ledningsmål för hemmalaget. Och det är Elin Höglund då. Poängdrottningen i detta Kajs Mora som stänker dit den. Hon är ju på den där Siltanen i mål, men kan inte freda sin linje. Han kommer faktiskt... Håller alltjämt i bollen här. Söker Rasmussen framför mål. Det är oerhört svårt att ta bollen av här. Eller Rasmussen stänker dit på första krysset också. Jo, jag tackar ja. Hon är svår att få grepp om. Svår att ta bollen av med sin långa räckvidd. Och där bara vänder hon om där. Och... Ja då, omställningsläge för Mora. Ska hon göra mål igen och passa till uppåt däremot. Ja, det visar hon sina kvaliteter igen. Elin Höglund, men det är ju Malin Hansson som gör målet nu då. Så det är ju omvänt kontra det första målet i matchen. För... Ja, det är mål. Det kommer en kvittering här. Till slut spräcker man den där ettan i målkolumnen som har hållit sig oerhört länge för Malmö. Och pullen ändå får se en boll rassla till i nät. Då kanske man borde ha gett bollen tidigare. Pullen är räddad. Ja, borde kanske ha gett i fördelspel 4-3 kontra 5-4. Litet misstag där från Malmö kan jag tycka. 20 sekunder kvar. Här kan Mårtensson hota in. Hon skjuter 2 gånger, men det vill sig inte. Man samlar upp bollen här då. Ndiaye spelar och nu kommer avgörandet! Ja, Malmö vinner med 15 sekunder kvar av sudden death. Det är nummer 9, Maja Hellman, som gör sitt andra mål då för matchen. Och vi gratulerar Malmö till en stark vinst på bortaplan med tanke på att man inte har någonting att spela för. Vi tackar alla lagens lirare i de båda lagen. Och vi välkomnar fram till sekretariatet i Malmö. Nummer 7, Yamou Ndiaye.